kan handla, städa. Jag vet vad de kan göra, Hans. Den kan göra läxorna. Men herregud, du läser väl tidningen? De används som sexleksaker. Älskling, snälla du, det är en familjemodell. Den lagar mat. Ja, men vet du vilka tjänster den kan utföra? Det finns en verklighet du inte kan motstå. Du, Tobbe, är det inte dags att lägga sig nu? Äkta människor. Premiär 22 januari i ettan.